jobbar idag? Ja! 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 Oj. Sidoromspel och diskettspel. Jaha, vad har du för något då? Ja, jag har Tetris och Doom. Ja, men mer än en massa andra. Skit! Det var skit! Det här är bättre. På diskett där, det stora spel där kanske. Det var skit där. Det var snälla, det kan vara. Jävla ungjävel! Kom nu hit igen! Jävla skit! Jävla dörrknackar, helvete! Fan! Det är skit, helvete! Ja, första tänder var det. Vissa tandkräm, ja. Ah!
Ja, det fick du, din jävla nosbrejkare. Stör andras näsor sådär. Jag hittar något här walkie-talkie så kan du vara här. Färsk älgskit är borta. Får du komma in? Ja, jag kommer. Ja, bra. Det är slut. Vad är det då? Titta. Ja, visst fan är det älgskit? Ja. Jag vet inte var de är borta. Nej. Ja, jag tror jag sprang ditåt. Ja, då får vi springa efter. Ja. Hej, stanna! Nu hör du något. Ja, jag är beredd nu. Där är jäveln! Skjut! Ja, vi fick han! Ja, visst fan var det där. Kolla hur mycket blod. Ja, fy fan. Nej, vi sticker härifrån. Ja. Jag har dålig jakt idag. Ja. Jag tycker en jävel i alla fall. Ja, det var ju en människa.
Nej du, jag fyller år idag så jag ska ha fest. Tänk om du vill komma. Ja, det är ju kul. Dra med mig lite polare hit. Ja, kan jag. Ja. Så vill de kolla vad grabbarna gör. Tjena grabbar! Tjena på dig! Spänn på dig vitamin! Det är en god sprit du har! Ja visst, det rimar gott! Vad smagligt han är! Hallå! Det är du kollar på då? Nej, käften! Vad har det här för riks på hemma? Nej Jörgen, knipa i dig bara! Den där hyran! Det är väl lite bärs? Ja, det ser det var utanför sig. Du är den här, du! Blåsma! Du är i det. Hur går det för dig, Jörgen? Ja, fan. Är det här den starkaste du har? Vad är det där, du svagaste? Jävla tönt! Det här är inte den gråta! Ja, okej. Jag suger om den här då, va? Ja, men jag hör dig. Hur mår du, Jörgen? Ja. Vad fast jag ringer? Det börjar bli lite för mycket för den här huvudet. Hej, hur fan mår du? Ja, vad fan? Vad var det här då? Vad gör du? Fan, vad är det här? Vad är det? Vad är det där, fan? Nej, fan, jag måste ringa. Jag på att kaxa dig.
vackraste Jörgen. Var är din bästa kompis? Har inte med dig något super för mycket. Du skulle inte ha tagit det kokain. Gravplundrare. Fick jag dig jäveln! Vad fräscht! Fan vad äckligt! Jag får ligga där och ruttna i solen. Skit. Jag ringer från kompis. Ja, tjena. Ja, det är Bengt. Ja, du kommer hit och grejer lite med datorn. Det är så jävla tråkigt. Ja, kommer du stanna? Ja. Ja, det är bra. Vi syns. Ska vi ta och hacka lite istället? Kan du så? Ja, lite grann. Vi kan ju försöka. Ja. Okej då. Måste man på internet då? Ja. Ja, då får vi surfa upp det på nätet. Oj, vad stort det blev, ser du. Ja. Ja. Akta dig nu så sköter jag det. Då var vi öppet på internet då. Jaha. FBI då. Ska vi försöka komma in på FBI? Ja, försök. Vi chansar något password då. Ja, getklövar är goda i stekt smör. Ja, vi kom in! Nej. Folk smaller, det är något som brukar vara på TV. Jo, det är det. Ja, vi går vidare och ser vad det finns för kul då. Ja! Ellie, vad gjorde du? Du kom på oss! Stäng av då! Ja!
Ja, du kommer att ta oss! Det är dom! Det är lugnt, jag har vapen! Jävlar! Jaha? Hallå! Ja, sticker du ifrån! Sticker, skjut där! Stick dig jävla tung! Sticker du ifrån jävla byg! Jävla galning, kom aldrig med hit! Det här var för mycket för lilla mig, jag drar! Ja, gör det, vi syns! Oj! Skithammare! Tror du kan Sylvester? Ja. Enter. Ja, nu kommer vi in ska se. Slut. Det ska bli roligt ska jag se. Du. Nu är det inte ur själva. Åh, vad mycket sås! Nu blir jag vän till värsta. Spänn den här. Jävla skansås! Nej, fan, vi missade! Fan! Vi tar en gång till! Ja. Jävlar, missade jag! Det
någon som har tändare? Ja, jag kan inte. Ja, håll undan nu, jävlar, det blir en puff här. Ja, ta allt nu, du blir... Ja, ta allt. Du jävlar. Hoppas den dör! Du dansar. Ja. Ja, men det svider. Lägg på lite mer vener så jag brinner. Lägg på lite. Jag är en jävla bög.